Den. Bra! Okay. Ja, så lämnar vi över. Och så nästa. Ska jag försöka? Ja, ja. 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 Kom igen då. Ja. Ja. Ja, det var bra. Ja. Och så får du ta en till då, för jag såg du med. Nu är det jävla lätt att göra nu. Nu har jag inte riktigt. Bra. Du förstör den här grejen snart. Nej, jag förstör. Andra hållet. Andra hållet, va? Nej, då går det sen. Nej, det går inte. Sömmet gör man inte. Nej, det går inte. Så den här övningen har vi varje morgon. Eller hur, Gogi? Ja, vi börjar med en kostkraft. Ja. Bravo! Tjur! Ja, ja.